Hej, hej och välkomna till min kanal. Det är jag som Largo Lise och det är dags att spela Warhammer 3 med Siege. Jag vet inte riktigt hur man uttalar det här. Jag kan nog inte hitta stavningen. Där ser vi den. Siege, eller Siege, låter som alla säger, jag vet inte. Pippi fåglar, det är dagens tema. Fågelfolket, redo att slåss. Vad tar jag med mig in i striden? I fronten har jag ett gäng Forsaken. Vi följer upp det med lite Blue Horrors som kan spotta snorbollar. Vi kommer att se på det. Och sen har vi lite Pink Horrors of Siege. Redo att kasta skit i nylet. Leds naturligtvis om Pippi fåglar här uppe. The Lord of... vad fan heter han nu? Kan jag markera honom? Change. Jag är med en Pippi fågel som flyger runt och är lycklig. Redo att bita folk i läppen. På andra sidan har vi Ogre Kingdoms för att Ogres, vi har Gorgers, de har vi pratat om förut. Jag tänker inte nämna så mycket om Scrag the Slaughter står redo här, ett jädra massa Noblars redo att peta och två stycken kanoner. Ska jag ta det en gång till? I don't like them. Så, klart. Och så kommer lite Ogre Bulls här redo. Men den här gången har jag lärt mig. Jag har tänkt så här, den här jädra kanonerna ska bort. Och vi ser att han har stoppat in pengarna också så att han vet ju om att de är hyfsade. Så jag gör den där rätta, jag tänker, det finns ingen idé, jag tänker inte ställa mig här igen. Det har jag lärt mig. Det är en dålig plats i universum att vara på. Så jag skiter i det och tänker, kan jag hitta på någonting här uppe istället mot de här kanonerna? Så jag åker hit och han tänker, åh, hej hopp. Men, och kanske smäller av och kan ta bort hela skölden. Men jag ser, nu ska vi se, jag kan kolla på någon annan. Jag ska se vad jag lyckas göra bara. Kolla här, jag kastar magi. Och vet du vad den gör? För det vet inte jag. Jag skulle tro att den skulle ge lite skada, men det händer ju inte... Warp flame. Okej. Det händer inte skit. Men jag flyger ner med mina pippi i alla fall. Någonting kan jag skapa. Och min lord tar väldigt mycket skada redan från början. Så det är en bra början här. Och han summonar någonting här. Eller är det jag? Någon summonar någonting. Han drar i alla fall väg i ena kanonen. Och jag försöker krama den andra. Och bestämmer för att försöka skapa någonting. Men det händer inte mycket. Och han tar ju faktiskt i princip inte skada när jag slår dem. Och titta, där kommer en smäll. Bra. Så det börjar med. Det här är, kommer ni från Starcraft? Vet ni att Protoss har en liten sköld? Det kan man se på den här den lilla blåa mätaren som är där. Juhu! Den kommer faktiskt tillbaka. The Barrier. Efter en liten stund. Så det här är ett lag som har liksom en liten extra sköld. Jag har lite Blue Horrors in i skogen. Och det börjar dra ihop sig för strid här. Och vi börjar här i mitten med att jag springer in med mina Forsaken. Redo att... Nu har kameran sugit sig fast här ordentligt. Redo att hitta på någonting i fronten. Samtidigt så att jag vill jaga de här kanonerna. Jag tycker inte om dem. Jag har in lite Furies här. Som börjar tugga och nafsa och vara lite jobbiga. För att låsa ner kanonerna i alla fall. För att slippa ha dem skjutandes i nyllet på mig. Jag tror att jag hade en sofågel till också. Men den har vi tappat bort. Han står här däremot med sina gorgers i buskagen här. Och här kommer Blue Horrors. Redo att titta på dumheter. De kunde skjutit men de väljer att inte göra det. Okej. Okay. De springer istället. Men okej, okay, vi är redo att strida i alla fall. Men någonting kan vi skjuta i alla fall. Ingenting skjuter. Nej. För varför skulle de? Kom igen då. Blobfight på gång här i alla fall. Jag... trycker in min skit för att jag vill få in mycket vikt här. Jag vill ta över den här rackaren. Och striden är igång. Vi har en Ogre Bull som står här och redo. Gorgeous som springer runt glada här. Vi har min fågel som flyger runt här. Redo att titta på lite trolldom och annat bra. Och det jag upptäcker nu är ju faktiskt, om man ser här, att hans kanon står lite dumt. För han kan inte riktigt panga på mina trupper här. Så det är bra. Och jag ser helt plötsligt att någonting hos honom är faktiskt på reträtten här. Så det är ju trevligt. Mina... Pippi fågeltomtar jagar ner och fortsätter. Det här är en dålig plats att vara på för att det var ju där med kanonerna, va? Så vänd helt. Samtidigt så ser vi att det är The Great Eye. Ett stort öga, det är lite Sauron över hela sugetagar och gör så mycket skada och bara går här på dessa ogubult. Och jag vill att de ska försvinna härifrån. Och för en gång skulle det se ut som att jag plockar sitt här. Kolla här. Sinch äger någonting fantastiskt. Jag gjorde nytta. Jag gör nytta. Jag har in till stor fågel och jag har fastnat med kameran i jädra ett skelett. Fantastiskt. Och mer Furies på väg in här för att stoppa honom. Samtidigt ser vi då att ut på sidan händer inte mycket här. Jag jagar bort de här och tar faktiskt det här objektivet också. Och mina Blue Horrors jagar bort. Kan ni vända attack? De här trappersarna utan problem. Och helt plötsligt börjar jag kontesta flera flaggor på en och samma gång. Det är ju mer än vad man kan tro. Och ska vi se om de kan se hur de skjuter också. De kan faktiskt skjuta. De skiter i att skjuta. Ah, ja, de springer ut i skogen. Fick jag färdigt den här? Det är ju frågan om jag fick det. Nej, det fick jag inte. Det var bra att ha fått det. Och det är ju den här som är problematiskt då, att hans kanoner är här, de är redo att strida och jag, det är strid på alla möjliga flanker här och jag har lärt mig nu att jag ska i alla fall ta mig in på objektiven för att försöka göra mycket skada och jag är ute efter hans kanoner för jag tycker inte om dem. Striden här i mitten, den är stenhård, det är stora starka ogres mot små fjantiga fåglar och jag försöker göra så mycket nytt som möjligt men det ser ut som att han suger tag i mig och drar mig i läppen rätt så hårt och det skaver rejält just nu. De har gorgeous såna här, de har 52 kills, redan drott upp ett ordentligt värde. Min Lord of Change står här och funderar på livet, springer runt med en pinne. Och jag har också fått in en kompis här som är The Exalted Lord of Change. Jag har två fåglar som är snarlika så att säga.
Tyvärr gör de inte så mycket skada som de kanske hade önskat. Men de flyger runt och är jobbiga i alla fall. Och här har vi låst ner hans kronor, för jag vill inte att de ska finnas. Jag försöker få ut enheter hela tiden här för att springa ner. För jag vill få tag på den här också. För att just det, jag vände aldrig här. Nej, jag vände aldrig här. Vad dumt. Men här kan vi se i skogen i alla fall att jag jagar ner honom. Så det är ju kul för mig. Att jag verkligen ser till att äta upp honom. Nu vill jag måste komma på vad det är som jag gör att jag får slow motion. Det är någon kombo. Skitsamma. Där bråkar vi. Och jag tror faktiskt att jag trodde att jag hade den här. För den ser ju typ full ut fast den inte är det. Så det är lite dumt. Det är dumt gjort av mig. Så jag skulle nog vilja ha tydligare markering på det. Och samtidigt ser jag att när mitten, det går inget bra för mig. Jag slänger ner lite magi. Gör så mycket skada som det bara går. För att jag behöver putsa till siffrorna här i mitten. Och han kommer ta den här mitten. Och jag kan inte göra så mycket åt det. Så jag försöker hitta på något annat. Jag samlar trupperna lite. Jag flyger runt med pippifåglar här. Funderar att göra någonting. Och jag försöker sakta men säkert röra mig ner här. Och jag kämpar på här. Mot hans kanoner här och mot hans orders tydligen, som är ett problem för mig. De är stora, starka, snygga och inte speciellt trygga. Det är mycket orders på kartan, så kommer jag säga. De är lite här och där. Och mina duvor här flyger runt och försöker skapa någonting. Han har ganska mycket skador i enhet. Och här ser vi då mina små pink horrors som jag uppgraderat lite. De är lite trötta på livet, men de försöker skjuta så mycket de bara kan. Göra någon slags skada. De kastar snöbollar kan man säga. Rätt in i hans trupper här. De gör inte mycket skada, men de gör lite. Och de får stå där i lugn och ro och bara skjuta på. Och det är positivt för mig naturligtvis. Samtidigt som jag är ute med mina fåglar här ute efter hans stora kanoner. För jag är trött på dem. Jag önskar att de kan lägga sig ner och dö. Lustigt nog tar de inte skada av någonting. Verkar som de verkar vara fullständigt odödliga. Återigen, två stora tomtar på dem. Nu händer i alla fall någonting. Trevligt, trevligt. Men det kommer Gorgeous naturligtvis hela tiden. Det är hans grej. Nya Pink Horrors här som börjar skjuta in på hans trappers. Från sidan här. Och det kommer också magi här. Plöjer in. För jag har bestämt för att det här är mitt objektiv. Och hans trupper skiter här och drar. Och nu är det bra att promenera in, men istället skjuter ner dem fullständigt. Fåglarna slåss här och kämpar på. Gör så mycket nytta de bara kan. Innan de lyfter iväg här så småningom. Och hur går det då i mitten? Ja, här händer inte ett skit. Jo, titta. Jag har faktiskt fått in en Forsaken. Ja, de var inte många. De är 13 av 80 kvar. Men de står här och finns i alla fall. Så de är pokar och finns. Men striderna har förflyttat sig ner mot min bas här. Och det är lite problematiskt. Så jag hade väl hellre haft en se där borta. Men hans gorgeous jagar ner mig fullständigt här till slut. Även om jag försöker kämpa på. Jag har fått lite hästar här. Doom Knights. Eller häst, ett starkt ord. Flygande T-fat kan man kalla dem. Redo att göra mycket skada. De är anti-infanteri. De är starka. De har barrier. De är snabba. De kan ta sig runt. Och jag försöker banka ner hans stora gubbar. För jag tror de här är liksom stora, va? Large entity. Jajamensan. Så om de här som är infanteri kanske inte rätt här. Det var bättre med någonting som kunde slått där. Men till slut kom jag på att jag faktiskt tar den här poängen. Och det är så att han leder fortfarande. Men jag har ändå någonting going för mig så att säga. Räknas den här nu då? Titta vad bra. Den gör det. Och jag får se om jag någonsin kan lära mig se om de är tagna eller inte. Det här är ju uppenbart röd liksom. Så det är negativt. Och hur går det då här för mina pink horrors då? Men de här gorgeousarna, de äter upp mig till höger och till vänster. De pucklar på här. Vi har en ny kanon kommer springande så här. Redo att bombardera mig lite till höger och vänster. Mina fåglar, de har fest äntligen. De försöker åstadkomma någonting här. Vi har min Exalted Lord som har fått ihop en del kills. Och min vanliga Lord som har fått ihop ungefär lika mycket faktiskt. Och jag bryter till slut sönder hans gorgeous här. Så det är positivt. Det nobblar sig överallt. Men han har då två objektiv. Och jag har inget. Och jag tar mina fåglar och drar iväg. Försöker kasta någon slags magi där. Och träffa någonting av det. Titta. Mums, mums. Massor av skada på den här kanonen till slut. Och den bestämmer sig för att dra härifrån. Och det är väl det som är problemet. Att den är så förbannat snabb. 66 i fart på en kanon. Det gör det lite svårt. Om jag jämför med andras kanoner som typ sniglar sig fram. Och helt plötsligt så är det så att det är dags för strid här. Han kommer med lite hästar, kavalleri. Jag vet inte riktigt vad de rider på. Oxar, pinnar, någonting med långa läppar. Och de hugger tag här och mina små horrors bara flyr omkring. Och det här är ju inte en lovande strid för mig, så kan man säga. Men vad kan man göra? Jag försöker hålla den här punkten i alla fall som längre bara går. Han kommer tillbaka med nobblers. Heter de nobblers? Jag blir osäker på det. Jajamensan, redo att strida. Och jag är väldigt, väldigt utspridigt. Och mina trupper är ganska så svaga just nu. Men jag har två stora pippefåglar här som flyger runt. Och försöker göra så mycket skada som möjligt. Jag jagar bort dem här. Och skulle behöva trycka in i mitten för att få tag på dem. Men det kommer trupper från höger, vänster, upp och ner. Och fram och tillbaka för honom. Han har kvar sina kanoner här. Som brottet hittar någon slags konstig udda position. Där de kan börja bombardera. Och de gör det. Såklart. Ska vi se. Puff, säger det. Bang. Och så kan vi följa projektilerna rätt upp i mina fåglars rumpa. Och det gör ont. Nischgot, så att säga. Och jag försöker få ut trupper så mycket det bara går. Jag försöker få någon slags kraft här. Men det vill sig inte riktigt för mig. Och vi ser att jag bara förlora poäng här. Och helt plötsligt så sitter jag på ingen poäng. Och vad ska jag göra? Jo, jag får ju försöka slåss någonstans. Och just nu känns det ovärt att gå
bort mot kanonerna där, för det är en dålig väg. Och jag stannar tyvärr i skottlinjen här och istället bestämmer mig för att försöka attackera in här i mitten. Det finns stora trupper där, men någonstans måste jag ju slåss. Och jag försöker bryta där, och jag ser att han har ju ändå skadade trupper där. Så kanske, kanske kan man bryta ner dem här. De är shattered, de här är fortfarande fräscha och lite shit. Nu händer det igen! Blev slow motion. Är det när jag kastar magi med mina gubbar? För det så är det i spelet nämligen, att om man spelar single player, när någon kastar magi så blir det slow motion. Ja, för nu går det fort igen. Jag har ingen aning. Skitsamma. Det kan vara så enkelt att det följer med. Och här kommer jag falla magi. Är vi beredda? Är vi beredda? Boom. Fin smäll. Jag vet inte om det gjorde så mycket skada, men det smäll fint. Känns inte riktigt så fantastiskt som jag hade drömt om kanske. Nu är tvättmaskinen klar också. Hoppas inte den skriker för mycket in i mikrofonen. Det vet man inte. Fantastiskt. Ut med pipfåglar däremot. Jag tänker, ja men jag kan flyga bort och härja här i alla fall och störa honom. De kan inte naturligtvis inte ta över någonting eftersom de är flygande. Men de kan ju vara irriterande i alla fall. Och jag bestämmer för att ska vi kunna dyka in här. Vi försöker göra en attack rätt in i mitten här. För att jag måste bryta honom. För någonting måste jag göra. Jag måste ta någon poäng. Och jag måste börja någonstans. Kan lika gärna börja i mitten. För att varför inte? För hans kanon står här borta. De har väl, de har betalt för sig. Så kan man säga. Utan att blinka. Och de brukar göra det. Och jag dyker in med fåglarna här. Och jag har inte lärt mig att hantera dem naturligtvis. Ska inte skylla bara på att de är för bra. Utan jag ska också skylla på att jag är lite för dålig. Så kan man säga. För det började bra i alla fall den här matchen. Och jag försöker ta mig in här med mina Blue Horrors. Och här ser vi kanonen smyger upp här. Redo att börja bombardera på nära håll. Och då gör det ont kan man säga. Och han närmar sig sina 5000 poäng här. 15 i taget här. Så då går det fort 10 sekunder. Så har man 150 poäng. Om man är snabbt. Kära ledande tvättmaskin. Kan du vara tyst? Och mina Blue Horrors, de försöker här. Men de ger upp till slut och tänker. Vi skiter här. Nej, de är inte alls. De springer bara runt i cirkel. Och nu vore det bra att försöka strömma in här. Men då står hans Scrab här. Och han har också slitit bra här. Han har dödat många små enheter. Med sina pinnar på armarna. Men jag försöker få någon slags omringning på dem. Försöker göra så mycket skada som möjligt. Och han tar faktiskt skada här. Så det är positivt för mig. Mina duvor däremot. De vet jag inte riktigt vart de tog vägen. De hänger här. Redo att inte göra någonting. Och mycket mer trupper står tyvärr och bara lallar runt just nu. Och det är ju negativt. Däremot ser vi en massa små rosa snöbollar kommer flygande här. Och de kanske kan bryta upp lite grann. Men de gör inte så mycket skada. De är mest irriterande på sin höjd. Speciellt mot de här enheterna som faktiskt har väldigt mycket armor. Och det är ju kanske dåligt val. Så det var bättre att skjuta mot typ allt. Men tyvärr så har jag inte vad som krävs för att bära där hela vägen. För så kan det vara, utan det blir en ganska så ensidig match i slutändan. Och det är de här kanonerna, det är inte det enda skälet, men jag har inte riktigt fått ordning på dem. Och till slut Gorgers som är ett gissel att hantera. Och mina trupper som var helt enkelt sämst i den här matchen. Så kan det vara. Och det var faktiskt allt för den här videon, så tack så mycket för att kolla på det här. Glöm nu inte att prenumerera om inte redan gör det, lämna en tumme upp. Och det vanliga, så ses vi i nästa video. Tack så mycket och hej då.